Ja, Claes Lundqvist, grattis till du har valts in i Boys Hall of Fame. Tack så mycket, tack så mycket. Det var väl inte oväntat? Nej, så kan man, men det är klart att jag har satt lite avtryck i den här föreningen. Så att, det hade jag väl hoppats på. Mm. Och det är för dina insatser i Boys, framförallt som spelare. Du började, som 18-åring, gjorde byten. Ja, i A-laget så började jag 63 i A-laget. Med berömdheter som Hasse Persson och Lill-Mulle Holmqvist bland annat. Du blev i Djurgården sen, men du kom ju till alla stora glädje tillbaka till Boys när man väl hade gått upp i Allsvenskan igen efter många, många försök. Och, ja, många såg det som en frälsare, och det blev det också. Ja, det blev ju en fantastisk debut eftersom jag var inte spelklar de första två omgångarna och blev spelklar mot Elfsborg borta, och där vinner vi ju med 1-0 och jag klackar in målet, va? Och ja, sen rullade det på liksom, va? Vi var ju fantastiska här på hemmaplan, va? Och var ju väldigt svåra att besegra här på IP, va? Och det blev ju ett väldigt fint första år. Vad är det roligaste minnen under de här 70-talet? Det är ju många liksom, va? Men det är klart att cupfinalen 72 kan man ju inte gå förbi. Det var något exceptionellt fantastiskt, va? Så som många som det utvecklade sig, va? Med underläge 2-0 i halvtid, går ut och vänder till 2-2 över fulltid och 3-2 efter förlängning. Och jag minns ju att jag själv gjorde det första målet mot Karlslund där och fick en fantastisk träff. De bara small till, och sen stek ju superinhopparen Torbjörn Lindström in i bilden och fixade resten. Va? Så att, det var magiskt just den segern. Men sen, det har ju naturligtvis varit många av dem, men det som känns som det stora, det är ju MFF. Det var ju underbart. Ja, underbart ska jag inte säga att det var, men de var ju för bra. Men vi slog dem i alla fall några gånger. Men på de 20 matcherna som på de 10 åren som vi möttes hemma och borta, så blev det inte så mycket vi fick med oss. Men det var ju som vår legendariske ordförande Claes Munk i Malmö, var gång han blev intervjuad på innerplan så i Malmö, så frågade spikern: "Nå, Claes, hur tror du att det går?" Och då sa Claes alltid: "Må sämsta laget vinna." Och Malmö var ju där vid motståndaren för HIF. Ja, de var långt ner. Nej, de fanns inte med i bilden. Va? De var till och med ibland två serier under. Va? Som tyvärr, vi är själva nu. När du ser tillbaka så är du nöjd med din fotbollskarriär? Att kanske vilja bli proffset i Europa? Ja, det sprack några gånger, va? Men nej, jag är väldigt nöjd. Va? Det är absolut. Va? Så att, man vet inte vad det har blivit av om man hade kommit iväg. Men det som jag har fått uppleva som fotbollsspelare här på hemmaplan, det känns helt fantastiskt. Och värdig medlem i Boys Hall of Fame. En gång, grattis. Tack så mycket.